Jag är jättenöjd. Vad säger du då? Jag tycker också att det gick jättebra. Jag tycker att så här, juryn är hård, men det är roligt också, för då blir det en utmaning till nästa vecka. Varför böjer jag mig när jag säger... Ja, jag precis att fundera på det. Ja. Nej, men alltså jag tyckte det satt ju nästan allt vi hade repat liksom. Ja. Så att jag är skitnöjd. Men ja, det hade varit kul att få lite högre poäng, men, ja, men det finns ju utvecklingspotential, känns det. Du är ju tävlingsmänniska. Yes. Ska det tränas så jävla mycket denna vecka. Det ska det. Men alltså, nu pratar så mycket om att du inte kan dansa. Jag är nog en av de här som tänker att du är den som kan dansa här. Ja. Vadå inte kan? Alltså, är det sant att du är stel? Alltså, jag är så stel. Ja, det är sjukt. Men jag får höra ganska mycket att folk tror att jag kan dansa, men jag kan inte det. Men den här kunde jag hyfsat bra idag, för den har vi övat på typ 150 gånger också nu. Så nu är det inte lika mycket tid till nästa veckas dans, så det känns ju lite pirrigt. Men vi börjar imorgon direkt, tänker jag, och bara träna. Man får ingenting ledigt med dig? Inget vadå? Ledigt? Ledigt får han inte. Nej, vad är det för något? Bara ledigt, vad är det? Nej, det får han inte. Okej, men hur har det samarbetet gått då? Vårat samarbete. Ja, kanske Sigge kan svara på mer än jag. Jag försöker lyssna och ta till mig så mycket jag kan, men ibland är man ju trött efter några timmar också, så då är det lite svårare att få in allt. Nej, jag tycker aldrig du klagar. Alltså verkligen inte. Du är ingen gnällspik. Nej, jag är ingen gnällspik. Nej. Han biter ihop på en man. Ja. Hur mår du i kroppen? Ja, men det känns helt okej faktiskt. Det var första två veckorna var värst. Då hade jag liksom ont i varenda muskel i hela kroppen. Men nu känns det som... Nu hinner man aldrig få träningsvärk, för man dansar varje dag liksom. Så det är det som är receptet. Nu kommer jag fråga en grej som jag är lika less på som ni är, tror jag. Yeah. Men jag måste väl ändå fråga... Jag svarar nästan innan du frågar. Ja, men jag vet ju det. Jag måste svara innan. Ja, men alltså på riktigt. Jag har sett på er Instagram och sådär också. Den här kärleksfrågan. Vad tänker ni om den? Ja, vi vet ju att ni inte är ett par. Jag ska tvätta bara. Ja. Vad är det som ni blir less på liksom? Ja, alltså att det ska gå så mycket rykten när det inte är så. Eller att det är det du ska vara fokus på. Det är väl det kanske? Ja, jag tycker det är tråkigt, för det känns som man inte kan liksom... när det går så mycket rykten hela tiden, då känns som man kan inte ens ställa sig så här bara, och vi är nöjda med våran dans. För att bara, en bild och bara såhär, ja precis. Så att det är lite tråkigt. Men nej, vi är inget par, vi är ingen romans, men vi har jävligt kul. Ja.